Nu är det dags för ett till sånt här litet sidoprojekt. Det är en kille som har 4 stycken såna här Volvo-kolvar, om de är från någon B20 eller vad de nu är för motor. Jag är inte så insatt i Volvo-motorer. Men han vill ha såna här uttag för ventilerna i de här kolvarna. Eftersom att de har en mindre, själva den här som grytan i mitten av kolven. Så då får man högre kompressionsförhållande om man sätter de här. Så jag ska ge mig på att försöka fräsa in sådana i den här Abene-fräsen som jag har. Får jag väl hitta på någon finurlig lösning. Jag vet inte riktigt ännu hur jag ska göra, men jag har en liten plan i alla fall. De här hålen för kolvbulten blev på aningen lite fel ställe. Det är typ 0,3-0,4 mm fel, så det är svårt att göra någon tapp som ska kunna gå in genom hålet där och sen in i kolvbultshålet i kolven och att det ska sitta rätt. Och det är alltså avståndet nerifrån den ytan upp till hålet som är fel. Så nu ska jag mäta lite mer idiotsäkert med kantavkännare. Mäter jag upp exakta avståndet från centrum av kolvbultshålet till botten av kolven. Så får jag borra upp de där hålen lite grann.
Jag har alltså kantavkänt så jag kommer precis i mitten av hålet här. Sen kantavkänner jag mot den efter att jag har nollat digitalerna där. Sen kantavkänner jag där. Nu säger den att jag är på 30,03 mm från mitten där. Och den här kantavkännaren är 10 mm i diameter. Alltså tar man radien så -5 ditåt är ju alltså kanten. Så 25 mm prick. Borrade om med hålen så nu är de ju på precis rätt ställe, men det passar ändå inte. Kolven hamnar inte nog långt ner. Och jag såg att nere i hörnet där så är det för stor radie, eller jag har som missat att ta lite grann där längst ner i kanten, så jag får köra med ursvarvningshuvudet, för det är inte lätt att stoppa upp den här nu i svarven på något sätt. Speciellt inte när jag slitsar där för att ta det där lilla. Så det går nog snabbare så här. Jag har ju ett sånt här dyrt Volhopter ursvarvningshuvud. Så om jag tar den här staven här och sticker in här och så håller den mot någonting där till exempel, så kommer den mata ut automatiskt. Så man kan ju plana av ytor medan det snurrar. Så jag tror det är det jag ska göra nu. Eller det är det jag ska göra nu. Man måste väl använda såna här fancy funktioner när man väl har dem. Ska backa upp några millimeter till, får se nu. Vi tar det 62 mm djupt. Så ska jag gå in en bit i sidan och sen gå ner till botten så att det faktiskt finns utrymme för kolvens radie där nere. Oj helvete. Åh fan. Det har jag inte märkt ens att den tog här uppe. Det är därför det går så här. Körde in lite för långt. Så där kanske. Så, nu passar det. Så om jag stoppar i den här kolven som jag ska kopiera, så kan jag sätta i den här tappen som jag har gjort här. Den har lite större diameter här, för att jag gjorde det hålet större än vad kolvbulten är. Då går den i här. Och nu kanske kolven har vridit sig lite. Ja. Och så sitter den en bit under kanten här. Så när jag sätter den här i skruvstycket och klämmer ihop åt det hållet, så är inte den i vägen åtminstone. Och enda anledningen varför jag har det här, för att jag ska kunna klocka den så kolven hamnar precis rakt så här. För att man har 2 ventiler där, 2 ventiler där. Och den här kommer behöva, de här är ju på en vinkel. Så jag måste ju ställa den typ så här i skruvstycket. Och då vill jag ju ha kolven att stå precis likadant. Så jag måste ju sätta upp med den här kolven i skruvstycket och försöka hitta vilka koordinater det blir som allt det här ska vara på. Vilket djup de ska vara på. Och så ska jag kopiera det till de andra kolvarna. Kanske lättare sagt än gjort, men man får ju ge det ett försök i alla fall.
Så där, nu har jag mätt in exakt vars ventilerna, ja, de här ventilfickorna ska vara. Det är inte något exakt perfekta radier det här. Om jag sätter in indikatorn här så har vi på 0 just här. Där var det en tiondel ifrån. Här har vi 0 igen. Avviker den igen. Men det är i alla fall, den står på 0 här, här och här. Så jävla noga kan det inte vara. Är det så är det väl synd för ventilen, inte vet jag. I alla fall så har jag mätt nu avståndet härifrån till vars mitten är, alltså vars jag ska vara med fräsen. Men eftersom att den här kolven, den här gamla som jag måttar på nu, sticker upp här, och de som jag ska fräsa här, de kommer inte göra det för att det är lite andra mått på dem. De ligger jäms med den här kanten. Så har jag mätt, jag vet, för jag har ju mätt avståndet från kolvbulten till underkant här. På den kolven har jag mätt det, och på den kolven, och jag vet att det skiljer 3,8 mm. Den här är högre alltså. Det är därför jag har gjort ett hål på den sidan och ett på andra sidan. De är inte i samma höjd. Bara för att båda den kolven och den här kolven ligger mot botten av hålet här i, när den passar till det där. Och om jag nu slänger i den här kolven hit i och så kör jag på precis samma mått, då hamnar de på fel ställe. Så då kommer ju den här högstadiematten ganska bra till hjälp. Om man tittar på den så här så vet jag att det är, om jag kan sätta den här på något sätt hit. Det är 19,3 grader som den här står på i vinkel. Det är det jag har fräst in. Och kolven står så här. Den ska 3,8 mm längre ner. Och jag vet att den här vinkeln här är 70,7 grader, för det är det som blir kvar om den här är 19,3. Då blir det här avståndet 1,256 och det avståndet blir 3,58, och det är bara att lägga till de måtten på det som jag har fått här. Så borde det bli rätt på nya kolvarna. Ja, hur ska det här gå? Nu provar vi. Får vi se om de här 2 dagarna jag har spenderat på att göra den här fixturen faktiskt lönar sig. Spännande. Ja, det var inte så jävla smart. Nåja, det hann inte bli något mycket. Jag är alldeles för långt ner med verktyget. Kolla det, så där tidigt kan inte fickan börja. 62,8 ska jag vara på. Och det är just precis här. Hopp. Ja. Stoppa indikatorklockan emot mot den här kanten som jag fräste här. Det här är min referens till hur långt ditåt jag ska fräsa. Och sätter jag indikatorklockan mot här så vet jag att när jag stoppar tillbaka den här samlingen på samma ställe, så då kan jag ta ut fixturen, byta kolv, sätta i den, sätta den så klockan säger att den är rätt. Den här sidan, baksidan, hamnar ju alltid rätt för den är mot skruvstycket. Så kan jag göra alla de här stora ventilfickorna i, ja, typ i en uppspänning, men utan att indikera in allting igen. Det är nästan så att jag planerar för det här. Pilen bortåt. Om det är någon som undrar varför jag använder tryckluft för att blåsa bort alla spån härifrån, så är det för att jag inte använder dammsugare, för jag föredrar att ha alla spån överallt, precis jävla överallt i verkstaden, i soffan och i skorna och i bilen och överallt. Det är så jävla roligt. Sista kolven, värsta fränt. Det har gått ganska snabbt det här ändå, typ en kvart.
Så där har vi fyllt på lite mer i soffan. Vad fan är det nu? Den där kommer för långt ut. Det finns ännu gods kvar, men varför kommer den så långt ut för? Ja, jag har räknat om lite. Jag tog måttet. Den här är 104 så. Och jag har ju klockat båda de här på gamla kolven, men jag vet inte om det här är original. När man köper en sån här kolv att den har ventilfickor eller om någon har fräst dem själv. De är inte så värst fina i alla fall. Men det är 31,35 mm från den kanten till mitten av den här fickan. Och då har jag bara tagit 104 minus 31,35 och sen minus 31,35 igen, för det borde vara samma mått därifrån, inte den. Och det jag får kvar, det plussar jag på det här måttet. Då borde det alltså vara rätt. Och det visade att jag var nästan 1 mm för långt hitåt. Så ja, det är ju svårt att klocka in sig på en sån här när den inte ens är helt rund. Försöka klocka in med indikatorn, det är inte så lätt. Men jag ska prova igen. Det är ganska tunt här nu, men det borde inte vara någon fara. Man märker ju om det lossnar bitar ur kolven när man kör, herregud. Hur svårt ska det vara? Att bara titta på någon som svarvar eller fräser och håller på, det ser så jävla lätt ut. Men det är inte så lätt, det är inte så bara. Man kan inte bara trycka på start och så funkar allting. Det här är, ja, det är dag 2 på det här nu. Men då har jag gjort den här fixturen. Men ja, sen jag började mäta ut vars ventilfickorna ska vara, så har det väl gått kanske 4 timmar nu. Något sånt, 3-4 timmar. Och nu är första kolven klar, men det borde inte ta lång tid nu att göra klart resten av kolvarna. Så det är någonting. Så ser gamla ut. Nya. Jag tror det har blivit skitbra det här då, förutom att ja, något litet märke så här, men ja. Det är sånt man får ta. Det var ju nog så svårt att mäta ut exakt vars de här var, för den här kolven har varit med om att ventilerna har varit och kramat lite i den, så de är inte helt runda de här. Försöka mäta exakt vars man ska ställa sitt verktyg som gör en perfekt radie efter en ventilficka som inte är perfekt med mig. Det är inte så lätt. Men det blev nog bra det här. Sen fick jag ju prova på. Jag har tänkt länge på att köpa såna här svarvbommar till ursövningshuvud från Sjuckard Maskin. Men jag har aldrig kommit till det. Och nu köpte vi in till jobbet såna här som jag sa till chefen att vi måste ha till vårt ursövningshuvud. Och då har jag tagit ner skaftet i diameter på de här från 20 ner till 12 mm. Så att det passar till ursövningshuvudet vi har på jobbet. Och då hann jag ju prova de här själv i mitt ursövningshuvud nu. Och ja, de funkar skitbra, så jag kanske måste köpa några sådana själv. Men ja, så är det med det. Sen de här ventilfickorna, de trodde jag är till för att om kamremmen går av så blir det inte skrot av alltihopa, för då kan inte ventilerna ta i kolven. Men så var inte fallet, utan det här är bara för att det överhuvudtaget ska gå att stoppa en sån här kolv i den motorn. Så ja, litet missförstånd, men skitsamma. Jag har ju gjort det efter vad mallen sa, så jag trodde bara att det var annat. Sen kanske det är några här som undrar hur det går med den här. Den står bara här, lyser med sin frånvaro. Kanske man kommer ihåg att det hade varit fett på bromsbeläggen fram, och det spelar ingen roll hur mycket jag gör rent det här. Och så bromsar jag en gång så har den smort in skivan på nytt, för den har väl sugit åt sig. Beläggen har väl sugit åt sig av det här fettet. Jag vet inte riktigt. Det luktar inte bromsvätska om det. Och bromsarna läcker inte, verkar det som. Men i alla fall så tror jag en medelstark vindpust framifrån hade nog gjort mer än vad den här frambromsen gör. Och bakbromsen är inte så mycket att hurra över den heller. Så jag har beställt hem, eller ja, nu har jag ju fått hem kompletta bromsar förutom ABS-modul och ja, det där tjafset till en
Yamaha MT-07. Så det blir väl nästa projekt. Ska jag loss med hjulet upp i fräsen, modifiera den så det blir dubbla skivbromsar fram med MT-07 ok och huvudbromscylinder, och sen blir det MT-07 bakbroms också. Kanske lite oversize skivor, jag vet inte vad jag köper, men i alla fall måste jag köpa 2 nya skivor, så får väl ta någonting som ser bra ut. Så är det med den här i alla fall, ifall någon undrar, men jag har inte haft tid att jobba med den. Komiskt att de kom i en låda från en kamrem också. På tal om kamremshaveri. Och ja, det var det projektet. Får se om jag får göra såna här igen någon gång. Det lät som att det kommer fler.